Ya, guys, kolla här. Man måste fota maten. It's important. Välkomna till dagens vlogg. Idag ska vi träna lite på gymmet. Tänkte köra rygg. Vad ska du träna, älskling? Jag kör också rygg. Du kör också rygg? Vi kör rygg tillsammans kanske. Först har Linda lagat lite mat som vi ska käka. Är det Lindas portion? Vad är det här då? Det är Paulins supermix med bovete, bönor, lite solrosfrön och råris tror jag. Och sen har jag blandat det med vårgrönsaker, rökt fläskytterfilé och lite rester på kycklingfilé vi hade i kylen. Och så massa kryddor på det. Jag har även gjort matlådor här sen. Och nu det här resten är till mig, typ, kanske inte. Sen fick vi hem massa Celsius så de står lite överallt. Här står Dragon Fruit. Här inne har vi gömt två andra smaker, citronlime och en favorit här. Apelsin, granatäpple, den är god. Tja, nu är vi nere i Vindbergen och ska köra rygg. New Better Bodies Fulton Bottle tror han heter. Det är som en vattenflaska, fast det är större hål uppe så det är lättare att hälla i USA när den är skriva. Och så är det metall så dricka hål så kall. Vad nice. Så, dagens reklam. Jag har en rosa julrosa shaker med vatten. Tror du att det inte ska köpa längre? Nej, den är en red. Den är limited edition. Så ska vi börja med en liten lattstrå kanske? Vi får se, vi får hänga med och kolla. Så vi börjar med Lindas favorittävlingar. Vi ska dra vinnare av förra veckans två tävlingar. Kör vi efter passet sen. Ett flak av DSS Special och en Supreme Pump. Så den här veckan tänkte jag köra en helt ny pump PVO, ett Big Pump från Shane Nutrition. Nästan två pass nu. Det är jättebra innehåll. Så här tycker jag är ännu bättre än den låter ut förra veckan till och med. Så den här ska ni testa. Så den har du chans att vinna. Samma rejt till det. Jag tar mig till det här nere. Så nu kör vi på passet. Gör det också. Bam, shake the back. Så de har ju rätt mycket pre-formaskiner här, de är bra faktiskt. Så har vi en sån här lattstrål med två magasin. Nu kommer det till ett antal, det kan komma i två antal om man vet hur många tjejer som kommer. Så här super. Men jag har ju sett, jag ska titta nya ögon nu och sitta och köra sådana här. Bra på ena sidan av skogen såhär. Jag har aldrig testat. Vi ser hur det funkar. Postworkout på mål idag blev potatis och lite ris. Dagens postworkout på mål var fläskfilé med sås och potatis. Riktigt gott. Såsen gjorde jag på bara kokosmjölk och majsena. Och så kryddor. Så nu fixar vi nästa mål. Stick på lite kyckling. Lite sötpotatis till det tror jag.
Så nu ska vi bara dra vinnarna av de två tävlingarna. Så, nu har vi ätit kyckling och potatis åt jag. Och jag har dratt två vinnare. En som vann Celsius BCA-flaket och en som vann Supreme Pump PVO:n. Så vinnaren av Supreme Pump PVO:n var Thor Rauschenbach. Och vinnaren av Celsius-flaket var Jonas Roman. Grattis grabbar. Och tack för att ni handlade med min länk och tack för alla andra. Så vi ska köra en ny tävling den här veckan. Det är bara att med och tävla som tidigare. Har ni en order som är mindre än 30 dagar gammal så kan ni använda den och bara skicka ett mail. Easy peasy. Så den här veckan kan ni tävla om den här Epic Pump. En pump-PVO också, fast den här är ännu bättre innehåll i den här, riktigt bra innehåll i. Så den kostar ju därefter också, den ligger på 399 kronor om ni vill prova den. Men en lycklig vinnare drar vi i slutet av den här veckan.